Stödprogrammen Easy Reader och Easy Producer laddas hem via leverantörens hemsida. Och då klickar du här under nedladdning och installation på den här lilla länken. Du skickas då till Dolphins hemsida och den sidan där du kan ladda ner testversioner av deras program. Och här väljer du vilken språkversion du vill ha. Och fyller i namn och kontaktuppgifter. Och klickar på download. Då får du upp den här lilla rutan här nere. Här klickar du på kör så körs installationen igång. När det gäller programmen Saida, StavRex och Spellwrite så ska du logga in på Linnéuniversitetets webbaserade filhanterare. Och sökvägen du använder dig av i filhanteraren finns här inom parentesen. Du klickar på länken och sen loggar du in med dina studentuppgifter och kommer hit. Här klickar du där vidare på S-kolon och vidare in i mappen som heter Studiearea. Gemensamt och apps. Här finns programmen sorterade efter om de är anpassade för Windows eller Mac-datorer. Och i respektive mapp finns de program du kan ladda ner. Om vi till exempel vill ladda ner StavRex så klickar vi oss in i den mappen och klickar på den installationsfil som finns här. Och väljer att köra igång installationen. Tänk på när det gäller StavRex, Spellwrite och Saida så är programmen begränsade i den mån att du måste göra en ny installation av programmen en gång om året. Och uppgifter om vilka datum som gäller finns i den här textfilen. Däremot så är Easy Reader och Easy Producer obegränsade, men du måste ha en upplåsningskod för att låsa upp programmet. Den version du laddar ner fungerar i 30 dagar. Sedan måste du ha en produktnyckel och den får du via universitetsbiblioteket. Och då kontaktar du mig och mina kontaktuppgifter finns här på webben.